Hej allesammans och välkomna tillbaka till Sagosverige. Idag lämnar vi ängarna, fjällen och gårdarna och beger oss in i den svenska sommarnattens verkliga action. En värld av små mörka prickar, högt surr och plötsliga kliande bett. Vi ska prata om myggor, dessa miniatyrvampyrer som ingen längtar efter i juni, men som alla ändå måste leva med. Varför finns de? Hur överlever de? Vad gör dem unika och varför kan de egentligen driva både björnar och svenskar till vansinne? Nu avslöjar vi komarens otroliga liv. Fakta du aldrig vågat fråga om. 1. Komarens släktträd är äldre än dinosaurier. Det finns mer än 3500 arter av myggor på jorden och de har funnits i över 100 miljoner år, långt innan de första blommorna. Och de överlevde både dinosaurier och istider. Fossiler visar att forntidsmyggan var likadan som dagens. Minibombarderare som surrade runt redan när T-Rex bet i sin sista middag. 2. Endast hanor dricker blod. Glöm allt du tror om blodtörstiga myggsvärmar. Bara honmyggor sticks. Hanarna är vegetarianer och dricker nektar, sav och fruktjuice. Honan behöver blod bara inför äggläggningen. Där finns proteinet för en kläckande generation. En ensam mygghona kan lägga upp till 300 ägg efter en blodmåltid. 3. Komarens liv föds på vatten, dör av en dask. Komarens liv börjar i vatten. Ägg, larv, puppa, vuxen. Alla stadier utom vuxen kräver vatten, så regnsomrar blir det myggexplosion. Larven filtermatar mikroorganismer och lever ibland som kannibal. Puppan är en minidykare med andningsrör. När de kläcks torkar de nya myggorna vingarna, står ibland i kö på vattenytan och väntar på första flygturen. Livscykeln kan ta från 4 dagar till några veckor. En hane lever bara 1 och 2 veckor. En hona kan leva längre. 4. Myggan, mästare på att undvika döden. Har du slagit till och ändå ser myggan flyga iväg? Komarens små gyrokoptrar, halterer, omvandlade bakvingar fungerar som vattentäta balansorgan. Det gör att myggan återfår stabilitet efter nästan alla kollisioner, som när man försöker fånga en fluga i slow motion. Men här går det på millisekunder. Myggan känner stötvågor och lufttrycksförändringar och duckar smidigare än en boxare. 5. Doft, värme och utandning. Så hittar de dig. När du tror myggan valt ut just dig ligger vetenskapen bakom. Myggor spårar blandning av koldioxid, utandning, kroppsdoft och värme. De upptäcker koldioxid, CO2 på avstånd, kommer närmare på kroppslukt, svett, ämnet oktanol, ammoniak, och landar där det är varmast. Vissa grupper av gener gör dessutom att vissa människor blir riktiga myggmagneter. Därför kan 2 personer i tältet få helt olika mängd bett. 6. Dold teknologi i bettet myggans snabel är ett vetenskapligt underverk. Det är inte ett rör utan 6 mikroskopiska nålar, varav 2 håller fast huden, 2 skär, en sticker djupare och genom den 6:e sugs blodet ut. Motsatt riktning injiceras saliv. Den innehåller ämnen som bedövar, hindrar koagulering och gör att du inte märker bettet direkt. 7. Varför klia? Immunsystemet är boven. Det kliar inte för att myggan vill hämnas, utan för att saliven innehåller ämnen immunförsvaret tolkar som ett hot. Kroppen skickar histamin till platsen som orsakar svullnad och klåda. Vissa personer, speciellt barn, reagerar mycket kraftigare. Därför blir 10 bett på någon bara små prickar och på andra svullnader stora som 5 kronor. 8. Myggor och vintern, det dolda livet. Var tar de vägen när det blir vinter? Honorna går i dvala, ofta i källare, hålrum, grottor eller under bark. Ibland hela vintern. Ägg och larver kan också övervintra, väntandes på vårfloden när isen smälter. I tropikerna är det regntiden som bestämmer rytmen. Komarerna sover alltså större delen av sitt vuxna liv. 9. Komaren som världsmästare på sjukdomar. Visste du att världens dödligaste djur är just myggan? Malaria, denguefeber, zika och gula febern överförs av olika myggarter. Varje år dör 100,000-tals människor globalt av myggburna sjukdomar. I Sverige är det oftast bara jobbigt, men i vissa fall kan myggor även här överföra inhemska virus till djur. 10.
Komarer roar sig på sommarnätter. Kanske har du sett myggsvärmar över ängar vid skymning. Hanmyggorna dansar i så kallade bröllopssvärmar, där honor letar upp de piggaste och starkaste dansarna för parning. Vinnarna får chansen att föra sina gener vidare. De andra får surra vidare nästa kväll. 11. Varför hörs myggan i örat? Myggan låter så irriterande i örat tack vare sin vingslagsfrekvens, 500-700 slag per sekund. Ljudet förstärks i hörselgången. Därför känns det ofta som att alla myggor surrar vid huvudet, när det egentligen är en eller två. 12. Kommer en superlukt så hittar de dig under täcket. Myggor har osannolikt känsligt luktsinne. De kan upptäcka doften av en människas svett på över 30 meter. Antennerna på huvudet har fler luktreceptorer än vissa däggdjurssnorrar. De förlitar sig dessutom på värmesyn, IR-kamera, i miniformat. 13. Varför gillar myggan vissa mer än andra? Ett av livets stora mysterier. Varför får kompisen 20 bett och du bara ett? Svaret ligger i svettens sammansättning, kroppstemperatur, blodgrupp. Myggor gillar ofta blodgrupp 0 mest, graviditet och ämnesomsättning. Även färgen på kläder har betydelse. Mörka färger attraherar myggor mer. 14. De kan vila i dvala i månader ägg, larver, och ibland vuxna mygg kan gå i diapaus, dvala, en sorts vila, om klimatet blir fel. Det gör att vissa svenskt myggår kan explodera efter en blöt vår efter torr period. De gamla äggen kläcks då. 15. Allt är inte dåligt. Myggor är mat och pollinatörer. Myggor pollinerar många växter i skog och myr, särskilt vissa orkidéer. Och för fiskyngel, fågelungar, grodor, fladdermöss och trollsländor är myggen livsnödvändig stapelföda. Utan myggor, ingen svensk myr, mindre fågelsång och tomma sjöar. Även vissa människor i Asien och Afrika livnär sig delvis på torkade mygg, proteinrikt. 16. Komaren överlever din dråpattack. När du smäller en mygga är det förstås många du faktiskt hinner döda. Men har du noterat hur snabbt de ofta studsar upp efter ett försök? Tacka deras flexibla pungkropp, det lilla kupolformade bröstet och elastiska skelett. 17. Ingen annan insekt har så stor utbredning. Myggor lever på nästan hela planeten. De finns i arktisk tundra, svenska fjäll, tropiska regnskogar, städer och till och med i vissa grottor och gruvor. Bara Antarktis är helt myggfri. På svenska Lapplands myrar kan det finnas över 50 000 mygg per kvadratmeter mitt i juni. Svensk Guinness-rekord. 18. Mekaniska och biologiska fällor. Forskarna har kämpat mot myggor i århundraden med fällor, rörelse, ljud och till och med sterilisering. Biologisk kontroll innebär att man släpper ut massor av sterila hanar som parar sig med honor. Äggen kläcks då aldrig. 19. Myggbete. Inget slut på måltidens längd. En genomsnittlig mygga dricker inte mer än 0,0 milliliter blod per bett. Men den kan ta många måltider i sitt liv och ibland byta värld flera gånger på samma natt. 20. Sista bonusfaktum. Svensk myggsommar är ändå magisk. Så irriterande de än är myggan en given del av svensk naturromantik. Från midsommarfirande och bärplockning till fjällvandring. Att klappa sig själv på kinden, ilska blandad med skratt över vem som är mest biten, är svensk sommar. Myggen är här för att stanna och är en del av mysteriet med vår natur. Vilken myggfakta förvånade dig mest? Visste du att bara honorna bits? Eller att komarens förfäder levt i 100 miljoner år? Dela i kommentarerna och berätta om din mest minnesvärda mygghistoria. Tack för att du tittade på Sagosverige. Glöm inte att dela, gilla och prenumerera. Och nästa gång du hör ett surr i sommarnatten, kom ihåg att det är en överlevare från dinosauriernas tid ute på jakt. Vi ses i nästa avsnitt.